Kommutativa lagen gäller för addition, sa vi. Men det balla är att kommutativa lagen även gäller vid multiplikation. Om jag till exempel tar talen 2 och 34 och multiplicerar dem. 2 gånger 34, då får jag 68. Lika med 68. Men jag får även 68 om jag tar 34 gånger 2 istället. Det är också lika med 68. Det vill säga, 2 gånger 34 är alltid lika med 34 gånger 2. Alltså, ordningen spelar ingen roll vid multiplikation. Det vill säga, kommutativa lagen gäller vid multiplikation. Och som vanligt så gäller det inte här bara talen 2 och 34, utan det gäller alla tal. Så till exempel så gäller det ett tal A gånger ett tal B är lika med, om vi istället tar talet B först och sen multiplicerar talet A. Vi får alltid samma resultat. Vi kan alltså ta vilken ordning man vill. Nu är det så här i algebra. Matematiker, de är lata och sådana här gångertecken, det orkar man inte skriva ut. Så A gånger B, det kan vi skriva som AB. Lika bra. Och det här är bara något som man får ta till sig. Någon har bestämt att jag kan skriva ut gångertecken, så vi skriver ihop bokstäverna istället. Men vi menar multiplikation. Men kommutativa lagen säger att AB är då lika med BA. Eller vilka bokstäver som helst, det vill säga vilka tal som helst.